Hei hei Molly! Hyppiiks Molly? Oi! Pomppiiks Molly? Pomppiiks Molly? Missä toi? Ohohoi! Hyvä! Ohohoi! No niin! Hypit siellä oikein kunnolla. Hypi, hypi, hypi! Oi! Det var så skutten liksom. Bra träning för Ja. Åh, det får du också så. Titta. Ja, jag ser det. No niin, menet se painii. Annat se toiselle Mollylle halin. Oj. Boinks, boinks. Jag hoppas att det gick bra, Molly. Molly, ska vi gå hem och laga mat? Vi ska grilla ikväll. Det ska grillas nu. Ja, hon tycker att pappa ska hoppa. Hej! Fast nu är det ju ingen vila, nu är det ju så här, nu är det ju jobb och det liksom. Eller hur? Eller? Vad ska Elmo eller det? Jag kan ta en sån här Kikki Danielsson festis och trycka i sig. Hej Molly och Molly. Hej. Vad ni duktiga. Vad ni duktiga. Oj. Åh, oj. No niin. Hyppiiks Molly kunnolla?